Bisektrisatsen är en sats som också grundar sig på likformighet, men istället för att ha med en transversal att göra så har den med en bisektris att göra. Ganska logiskt. Och vi har då en triangel. Där. Så drar vi en bisektris från ett hörn. Så att de här vinklarna blir lika stora. Om vi drar en bisektris från hörn i en triangel till en sida, så delar den här bisektrisen den här sidan i samma förhållande som det är ett förhållande mellan de här två sidorna. Så det är samma förhållande mellan de odelade sidorna som mellan de två delarna. Om vi skulle sätta ut lite bokstäver så att det blir lite förståeligt och lätt att se, så betyder det alltså att om vi har en bisektris så kan vi ta förhållandet mellan A och B ska vara lika stort som förhållandet mellan X och Y. Skriva att det här är en bisektris. Och det gäller ju alltså bara om den delar vinkeln precis mitt itu. Om vi ska ta det med ett exempel. Jag ska bara ringa in den här. Det är själva bisektrissatsen. Då har vi en triangel här. Och så ritar vi en bisektris här någonstans. Så. Så att den och den vinkeln är lika. Och så vet vi att den här sidan är 11,0. Den här sidan är 15,4. Den här biten är 3,0. Och den x. Och då finns det alltså en regel som säger att förhållandet mellan den här delen och den delen är lika stort som mellan den och den. Alltså att x delat på 3,0 måste vara lika mycket som 15,4 delat på 11,0. Och det här är ju precis vanligt som vi har gjort förut. Kors ska vi göra nu. 11x är lika med 3 gånger 15,4. 15,4 gånger 3 är 46,2. 11x är lika med 46,2. Delat på 11. X är lika med 46,2 delat på 11. Som ju blir 4,2. X är alltså lika med 4,2. Så principen för bisektrissatsen är samma. Det gäller bara att hålla koll på vilka som ska delas på vilka. Tänk nog på att de delade sidorna ska hålla ihop och de icke-delade sidorna ska hålla ihop.